There he is, Mr. Ebenezer Scrooge. Say, is it getting cold around here? Wenn ein kalter Wind weht, frierst du. Es friert an Stein und Brei. Wenn ich lebe alleine, gräuert es so kalt. Und hier die Wärste da gießt. Ça vous maquille la différence comme une fisse mais du rouge. Men där är en del. En herre som är. Som är kallad vid namn Scrooge. Un desalmado. Muito detestado. É o Ebenezer Scrooge. Agora Mr. Lembe. Agora Mr. Grand. If he became a flavor, you can bet he would be sour. Even the vegetables don't like him. Som den største bolighaj. Et si vous savez à quel prix il ose louer ses taudis. Det är så dystert, mörkt och svårt att även mössen klagar. Snälla här, kan vi få lite ost? Ett av solidar i ett rinskampinbau. Han vill vi ska tro att han är en sadist. Det så låda. There goes Mr. Outrage, there goes Mr. Sneer. Man sieht, dass nicht Spaß hat. Deine bösen Augen schon. Oh, willst du Bier am Nullbier, du kaltverloser Usling? Ich jetterai pas une croûte de pain. Au petit souris qui enfin. Scrooge gillade kyla. Han var grym och hård som sten. Självbelåten och ensam som en mösta i sitt skal. Bye bye, we say see you. Till er muito ruin. Som aldrig ger en far en far. Som aldrig gör en pein. Du inte ta på en spändare. Ingenting kan bjuda. Aquí se ve que resultó. Que Scrooge vuelve peor. Every day. Humbug.